Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är faktiskt redan snart ett. Idag så är det onsdag och jag tänkte att ni skulle få hänga med. Jag har käkat frulle med min mor och sen så var jag på ett möte med en tjej som heter Amanda som var alltså världens gulligaste. Jag bara, nu ska det bli min vän. Så himla gullig tjej. Det var ett möte med Styles angående ett samarbete, så det var superkul. Det är alltid så roligt att träffa människor i verkligheten. Jag uppskattar det så mycket mer när vi ska stå upp samarbete med Styles, att träffa någon i verkligheten och lära känna personen istället för att bara slänga iväg ett mejl med info om hur samarbetet ska se ut och sen är det klart liksom. Att faktiskt träffa, se hur den, vad den tycker om saker och ting, berätta om oss, lära känna den så den får lära känna oss. Det är så mycket sånt och det är så värdefullt tycker jag. Så jag träffade henne och hon var ju världens gulligaste, så det var ju superkul. Nu sitter jag på Maria torget och solar nästan. Idag ska jag på ett heldagsevent med Popswap. De har gjort en rebranding eller något sånt där, The New Issue. Så att jag ska till deras studio nu där det kommer vara lite fotosession. Sen ska vi äta lunch på Ellery tillsammans med Martina Bonnier från Vogue, vilket ska bli kul. Och sen så är det after work. Och sen ska jag och Alice ha date night ikväll. Alltså jag och Alice hade ju date night, har ju haft date night varje tisdag sen kanske 2 år tillbaka. Alltså minst varje tisdag. Då hängde vi bara vi två och sen så hade vi sleepover och sen så bara hade vi mysigt. Men nu när båda vi har partners så är det lite svårare att få till date night. Så vi har typ inte haft en proper date night på hela den här våren. Så då sa vi att det här funkar inte. Så bokade vi in en date night idag helt enkelt. Så vi ska troligen gå och käka middag på Café Nissa eller gå till Alba på Nytorget. En nyöppnad vinbar som jag jättegärna vill testa. Det tänkte jag att ni skulle hänga med på. Jag tänkte att jag vloggar idag onsdag och imorgon torsdag, för imorgon är det skärtorsdag. Så att jag är ledig. Då ska jag bara chilla på förmiddagen och sen så ska jag, Verona, Filippa, Alice, Sara och Ellen troligen gå till trädgården och sen gå på ett event på Södra Teatern. Så det kommer bli så kul. Det tänkte jag att ni kan hänga med på. För att det är trevligt. Det är jättekul för att Filippa kommer hem nu. Idag, kom hem idag från New York och ska vara i Stockholm redan sommaren, så det kommer bli superkul. Men ni får hänga med idag helt enkelt. Jag har på mig min lilla blom. Det här är så nice, det här setet. Det är gammalt från H&M. Men när jag inte vet vad jag ska på mig så älskar jag att sätta på mig set. Alltså antingen typ denim on denim eller alltså såna här pyjamas kostymset. För det funkar alltid och ser uppklätt ut fastän det är så lätt och bekvämt. Så det är tips. Nu är vi i alla fall på Popswap. Det ska bli hel dag idag. Så nu har vi varit i deras studio. Och cupcake. Och planen nu är att vi ska till Ellery och äta lunch. Spännande. Det var tydligen när vi fick så här juicer. Jag bara, vad nice med en juice. Men den är ju spetsad med alkohol, så den var lite svår att få ner. Lite för tidigt för mig som krökade igår. Men då. Alltså. Det är en tävling om att man kan vinna en dag på Ellery Beach House. Och såklart jag och Romme går in i attack och är såna jävla vinnarskallar som liksom jämt. Vi sitter här och tänker. I'm not playing around, right? Det är liksom inte på låtsas där. Vi är så seriösa och vill verkligen vinna det här. Så nu ska jag svara på de här frågorna. Jag kan ingen, men Veronica, så det är bra. Yeah, but the first question is like an objective question. All of the other ones are so subjective. That like, I can't. Jag prioriterar och filmar, men hur hände det? Det var inget bord där. Men det blev inte så kladdigt, eller? Jo. Bra! Yes, det här är min nya favojacka. Vi skakar. Så. Vi gör ingenting. Men det här kommer att gå bort. Det är lugnt. Nu går vi från lunchen. It's a video, but you're cute. Lunchen är klar. Det var så himla trevligt och jätteintressant. Vi fick ju lyssna på Martina Bonnier som berättade om hela Vogue-historien. Så himla impressive. Så himla häftigt. Nu ska vi tillbaka till Popswap studio och ha after work. So yeah.
Jag och Alice vandrar vidare nu. Vi ska ha lite dejt där. Så vi ska gå till... Nej, men alltså, vi ska alltid filma nu som man vi ska gå till Café Nissa och sen kanske till Alba i Restnibar. Jag känner mig helt slut på energi. Men det kanske är bra att bara sitta ner, vara med Alice och inte behöva socialisera så lite. Men det var en väldigt rolig dag i alla fall. Verkligen. Nu... Får ni hänga med på resten? De serverar bara så här massa goda vet du, naturviner, organic wines. Den här helgen är otrolig, så en jävla lång helg. Alltså, ledig torsdag, nu jobbar jag ju på det för sig. Att vara ledig på torsdag, det var som fredag igår och idag är det fredag eller söndag. Jag vet inte. Jag och Alice ska springa över till 7-Eleven mitt emot för att köpa korv. Det här är så jävla typ här. Det är som att vi typ så här på en budget. Men det är verkligen inte för att jag vill spara pengar. Det är för att jag vill ha korv. Jag vill ha en korv till middag. Jag vill inte äta någon jävla burrata för 200 spänn. Nej, jag vill ha en korv med bröd med senap, ketchup och rostad lök. Så det är så här, jag kan, om den skulle kosta 200 kronor skulle jag kunna köpa det. Ja, men alltså, jag vill ha en korv från 7-Eleven och that's it. Det här stället är så trevligt. Jag hade kunnat spendera på riktigt 250 spänn. Ja, för det är så nice ställe. Men jag går jättegärna. Men jag har verkligen sett det när folk säger så här, middag. Jag bara, jag vill ha korv. Vår nota kommer vara liten när vi går över. Tre flaskor in redan. Vad bra, nu ska vi ha korv i alla fall. Jag älskar ju korv. Den här kjolen är skor, så det var en tant som stirrade på mig på gatan och sa så här: herregud, usch, vad du på dig? Eller nej, hon sa, vem tror att du är? Vem tror du att du är? Herregud, usch. Ja, alltså, ja, så nu får jag säga. Och nu kollade jättemånga på mig för jag hade den här kjolen. Så jag blev väldigt stressad. Det är för kjolen. Jag älskar den här kjolen i alla fall. Vare sig den skulle vara den här kjolen skulle fan vara skitnice om den var en lång kjol, Alice. En lång jeanskjol. Alltså, fattar den här som en lång jeanskjol. Det skulle vara avsnice. Såklart Sara stannade på en korvmoj på vägen från något event och hämtade en vegansk korv. Vad bra. Låtsas vara med på eventet också och hämtade en öl där inne. Så nu står vi här och väntar på Saras veganska korv som hon vill ha väldigt gärna. Jag berättade om att du behövde stanna på en vegansk korv med mig. Och Verona, bra, street style i bakgrunden. She's a boss lady, working lady. Kolla på henne. Också roligt in action. Så, nej men det är sofistikerat, på en helt ny nivå. Det ser liksom ut som att Verona satt och alltså, gatan. Ja. Hon bara springer. Yes, det blir bra video, bra street style. Skål. Ungefär allt för den här videon. Det blev lite ihopklippt på några olika dagar. Jag hoppas ni är länge med. Just nu att jag crème fraîche och tacosås och nachos. Alltså det och korv med bröd skulle jag kunna leva på. Och donuts, de rosa. Jag skulle kunna leva på de tre sakerna. Jag älskar. Tack för att ni kollade på videon, så ses vi nästa. Puss.